Hur har det varit att träna här idag på gräs då? Men det är roligt, det är fin plan så här tidigt. Fick jag gjort ett bra jobb. Verkligen. Uh-huh. Vet du om att det är en av Jämtlands, eller det är Jämtlands största plan? Ja, det visste jag inte, men den är kanske, eller jag har inte sett alla planer, men det måste väl vara en av dem som är mest välskött eller här. Ja, och till ytan är det den största, för det har jag kollat med Micke, han som är grassmaster. Ja, men det var coolt, det var kul. Hörru du, nu är det Mjällby på söndag, tankarna inför det då? Det är bara studsa upp från senaste och göra en bra prestation och försöka få med sig poäng därifrån. Hur var det senast då att stötts upp? Låter ju enkelt. Det var en ganska tung förlust, det vet vi allihopa. Mm. Ja, men vi vet ju att när vi alla gör det vi ska göra så tävlar vi mot alla. Det har vi visat de här senaste matcherna. Men när vi faktiskt inte gör det vi ska göra så blir det ju såklart att andra lag kan vinna och tävla mot oss. Så jag tycker att kvalitetsmässigt så finns det tillräckligt. Och strukturen är där. Jag hoppas att vi kan lära oss något under matchen. I Svenska Cupen så gick det ju bra mot Mjällby. Finns det någonting att ta med sig från den matchen inför det här mötet? Jag tycker den matchen visade lite grann hur vi kommer se ut i år. Att vi var väldigt disciplinerade och kompakta och inte bjöd på någonting. Och visste att vi skulle få våra lägen allt eftersom matchen går. Så jag hoppas att vi kan göra det som har varit riktigt bra i tre matcher nu. Där vi har varit väldigt solida och kompakta och noggranna i vårt anfallsspel.